Tjenare och välkommen tillbaka till dagens video. Och dagens video är ju så att, som jag lovade på förra, vad heter det, videon då, att jag skulle lägga ut en grönsaksvideo där jag lägger ut liksom hur jag konsumerar grönsaker, för jag tycker inte om grönsaker annars i mina matlådor. Så det är på det viset att jag mixar dem. Vad jag mixar är ju som morötter, selleri, apelsin, eller my life, jag menar citroner och apelsin, för att det finns apelsiner här, det är därför jag... Blodapelsiner, ingefära, äpplen, grönkål, och så spenat och inte minst grönboost och bärboost från Berry också, för de har också väldigt mycket frukt och bär. Vätskan kommer ju från citron och blodapelsin, så det brukar jag pressa i sån här juicepresser, eller vad heter det? Pressmaskin. Nej, det heter inte pressmaskin. Det heter snurrpressmaskin. Den heter juicepressmaskin. Kan du hjälpa mig? Vad heter den? Det är en juicepress. Som du sa i början. Ja, det blev en kortslutning till hjärnan. Det är lugnt med kortslutningar. Ingen fara. Så. Jaha. Det fanns sax som man skulle... Oj, assistenten har fixat sax. Så jag behövde inte, men jag fattar inte. Min hjärna funkar inte. Så. Först då tar vi bort denna, så lägger jag istället den där för att fixa lite grejer. Oj oj oj. Den funkar ju. Varför gjorde jag inte innan? Jag har alltid gått på det här. Varför tror du att du har en assistent? Ja. Tips, fixa en assistent. Varsågod. Är den här dålig eller? Det är jättesvårt att veta om apelsin är dålig eller inte, men det luktar alltid gott. Nej, den är helt okej. Jag tror den är bara lite ledsen. Kolla skillnaden på de här två. Så... Alltså selleri smakar på något vänster, lite konstig, det smakar jättekonstigt. Jag vet inte. Den ser ut som rabarber, men den smakar som skurkade kusin till rabarber. Så smakar det som. Bitter. Okej, på den sista så ska jag klippa den utan att ta och titta på den. Varför gör du så här? Jag måste... Okej, åh fan, jag kollade här, failade! Men från och med nu jag ska inte kolla. Fast jag kan kolla på er. Alltså jag känner mig som Ronaldinho som passar utan att titta. Vad händer nu? Nu är jag klar, tror jag. Så, eller vad du tror jag är. Oh, jävlar! Kolla på det här. Mr... Call me Mr. Chef. En gång till. Kolla, om man har mått så kan man se att de är exakt likadana. Förutom den där i mitten. Men den kan vi ta bort härifrån. Där ser ni. Perfektion, mina damer och herrar. Perfektion. They can't hold us back, we on another level. Yeah, it's that new age, ain't it something special? Yeah, we gon' change the game, we gon' live forever. Yeah, it's that new age.
age is that new? This is the new age. Now they wanna play cause they're tryna get paid, but they can't cause they're too late. We got stacks already making it rain. They can't afford us now. Jump on the jet switching borders now. Wrote me off when I was 17. Fast forward, they're my employees now. Welcome to the fucking future. This that life that I'm getting used to. I do whatever I choose to. Fake friends I will never lose to. I am bowing to a briefcase. I'm on the run, that's a speed chase. New living, it's that new phase. Already begun, it's that new age. Yeah. They can't hold us back, we on a new level. Nu är det klart. Nu är det, den är ganska proppfull som jag trodde att det skulle vara. Nej, det är varmt. Det är jättevarmt. Det är för att motorn i den blir varm eller? Åh jävlar, den här motorn kokar. Ja, okej, men det här blir varmt, men vi lägger det i kylen så blir det kallt. Det här var det sjukaste jag var med om. Fan vad varmt det var. Eller vänta lite, jag har tagit varmt vatten hela tiden. Det är mycket godare när det är kallt, alltså på riktigt. Det här var inte så jävla gott alltså. Förlåt. Tekniskt problem. Det här är budgethus. Så i alla fall. Nu vet ni hur jag konsumerar min grönsaker. Och det här tycker jag är jävligt bra sätt att liksom få i sig grönsakerna. Utan att det ska smaka för jävligt. Den här gången, det smakade lite sådär, men det är bara på grund av vattnet och varmt. Annars är det liksom jättegod. Så jag ska kyla ner dem. Kommentera gärna, subscriba och likea. Får jag 20 likes så ska vi göra sån här, vad heter det, chili, äta chili challenge med några dunderkompisar. Så likea där, så ses vi. Puss på er, kram, jag älskar er, namaste.